Mercantour, where the Alps meet the Mediterranean Sea, is one of the least known national parks of the Alps, still very, very beautiful. It is easily accessed from Nice, and we plan to walk all the way through the lush, warm southern parts near Nice to the still snowy and famous Vallée des Merveilles, the Valley of Wonders. The trip we estimated to 5.5 days of intense hiking with a total of 40 kilos shared backpacking. Starting almost at sea level and kind of walking through summer, spring and winter in one hike, accompanied by stunning scenery, this was going to be a really nice experience. We took the GR5 trail next to Vallée de Vesoub and plan to later zigzag our way onto the GR52 trail going through the Vallée des Merveilles. Just that not everything went perfectly as planned. Då är vi I Nice på väg till ett hotell tror vi. Där vi ska sova och sen så kanske vi går ut och äter middag på en restaurang. Lite mer civiliserat. Det gör vi. Ska vi göra det? Ja. Ja. Så beter vi oss lite civiliserat. Det sista farväl till civilisationen, hoppas vi I alla fall. För vi vill ju väldigt gärna ut I skogen, eller bergen. Det här blir lite kontrast till våran bergsmat kan man säga. Shit vad nice. Vi laddar upp. Ja det gör vi. Ja, då är vi här. Vi fick lift av dem där. GR5 ska vi gå. Det här var ju riktigt käckt. Jag vet fortfarande inte riktigt hur vi ska. Vi bara går rätt upp på de här bergen. Nej, men det var ju skit där borta. Hotel GR5 ska vi gå. Grand Randonnée eller något. Vi kommer gå otroligt mycket uppför här nu. Skulle jag tro. Vi ska bära med oss 40 kilo. Här. Och precis en snäll fransman som stannade vid vägen som vi gick över. Och talade om att den här GR5 som vi går, att den är kanske avstängd på grund av ett ras. Men han var inte säker. Och han sa att om vi går I 30 minuter så får vi se. Om det kommer bli så. Så får vi inte fan vad vi gör. Då får vi väl... Jag vet inte vad vi är. Då får vi, det kommer vi på då. Löser vi det på något sätt. Uppför, uppför, uppför. Är det I alla fall. Letar upp en ny rutt bara. Det ser ut som att vi kanske får det lite längre men att det går. Jag tror att vi ska gå upp. Vi ska komma igenom det där passet där. Ställer av oss här och så springer vi iväg med vattenkittet. Det är jävligt torrt här uppe I skogen. Så när vi väl hittar vatten så ska vi försöka fylla på. Här du! En liten ränna. Inte mycket till vann. Frukost. Brasan. På gång. Åh, det hade varit coolt om vi följde från glöden från igår. Är du glöden från igår? Ja. Åh, coolt. Där kom det ju. Nice.
mysigt att det är så små söta ekar. Kolla här. Kolla vilka små söta blad de har. Det är fina. Kanske är så alpeken ser ut. Är det 500 höjdmeter eller vi har tagit på typ 40 minuter? 300 kanske. 300? Vi var på 500. Nej, vi var på... Ja, det var vi. Ja, 300 höjdmeter. Ja, mycket är det i alla fall. Ganska slitna. Och solen gassar. Och jätterna bräker. Och det är fan med helt fantastiska utsikter överallt. Har du koll på fåren nu? Ja. Inte snära. Den är lite mindre chill. Oj. Men vi bara går förbi här. Går det bra? Vi går här. Ja. Vi går här. Ja, och inte på er. Vi är snälla. Ja, vi går iväg nu. Vi går, vet du. Dit ska vi. Madonna Hotel. Break. So I take my love and hide it away from those who steal till I find my own way. How will I call? Yes, back on trail GR5. Det tog bara nästan en dag att gå runt. Det var avstängt. Vi fick ju gå runt på en sån här lokalstig. Så ett litet kamerabyte fick det bli. Tyvärr så visade det sig att nya batterier på som man köper till GoPro, de är inte laddade. Så då är det extra kameran som vi inte kör nu. Jag vet inte hur det blir med ljudet, det blir säkert mycket sämre. Ska vi se om vi kanske kan ladda den ikväll. Ja. Packa ihop driden här. Coolt berg. Då har vi gått upp på 1200 och ner på 800. Och upp på 1200 igen nu. Idag. Man har ganska schysst utsikt här. Ett bräckt hotell. Den är jävlig. Den är jävlig. Men vi kommer ju aldrig få vatten. Men vi klarar oss en dag. Eller imorgon. Lite, bara lite misär. Ganska mycket misär. Lite misär. Miserabelt.
timmar kan man säga på oss. Innan vi måste tälta. Eller slå upp läger. Och sen får vi avgöra där om vi ska ta avbryta ner på en annan led för att vi måste hitta vatten. Eller om vi ska fortsätta. Just nu så börjar vi ta slut på vatten och vi hittar ingen vatten på vägen. Vi försökte kolla på kartan men det ser inte ut som att det blir en större chans till vatten på den här leden för länge. Och ja, det är varmt, det är tufft, vi svettas mycket. Så att det är väl lite stressigt då, att hitta någon vattenkälla. Helt sjuk utsikt. Så vi har ätit frukost här. Lite regnvatten som vi fick i natt. Det blev typ 2 deciliter eller 3 kanske. Som vi kokade gröt på. Så det var gött. Så nu har vi väl 1 liter ungefär kvar totalt. En halv liter. Det är så illa. Ja, vi har 1 halv liter då som vi ska gå på. Och då ska vi gå ner. Så vi kör, vi vågar liksom inte gå på det här uppe i bergen. För det finns ingen vatten här. Så vi får bara gå ner. Ta oss fram till en älv som heter Vesubi. Jag tror att den älven går där. Man ser en skåra mellan bergen där. Så vi får ta oss dit ner. Rätt och slätt. Inte mycket att göra. Som vi gick på tidigare. Och så går vi ner på en annan som heter GR51 som leder ner till floden för att vi måste hitta vatten. Så då kommer vi gå ner helt till noll nästan. Vi var på 1500. Så det blir väl lite tungt att tappa all den höjden som vi har kämpat för att ta. Men så är det. Vi kommer inte långt utan vatten, så vi får bara ta det. Oerhört vackert, hur som helst. Så hur länge jag orkar med dig i den här värmen. Du räcker med din drickflaska. Åh, oh, det ska bli så gött. Bra.
halleluja känner jag också. Kolla på det där. Det rinner vatten. Och det är massa vatten. Och vi får dricka hur mycket vi vill. Det blir fasetta och kaffe och dricka och kanske dusch. Nu ska fan överkonsumera vatten här. Det är fint också.